Under 1770-talet så lät den här lilla byn Vågsjö uppföras av Daniel Danielsson. Men inte så långt därefter, nämligen 1804, så fick den ett nytt namn, Vilhelmina. Det namnet kom ifrån Gustav den fjärde Adolfs gemål, Fredrika Dorothea Vilhelmina. Och så här såg stan ut när det begav sig. Men 1921 härjades den här byn av en stor brand. Så att det är inte så mycket som finns kvar förutom den här lilla kyrkstan som det kallas. Kungens maka, hon gav även namn till grannsocknarna som döptes till Dorothea och Fredrika. Så här, ett stycke Norrlands historia. Men det, fan, kom igen. Mm. Jag väntar på den där. Sluta flirta. Nu ska vi jaga. Kom igen. Bitande. Krispigt. Tjenare italienare. Det är en fras som passar väl inför att vi bor hos italienaren på Klimpfjällsgården i Klimpfjäll. En gammal vän till mig, Veronica Rossi, har precis tagit över det här stället efter sin mor och far. Och pappan, Franco Rossi, en galen ripjägare som köpte det här stället för 10 år sedan för att han älskade Klimpfjäll. Han bor kvar och nu har Veronica då, hennes man och barn, tagit över stället. Och här bor vi hos italienaren och idag ska vi ut med Ulf och jaga ripa. Var tar du oss, Ulf? Idag ska vi föra till Chachalia. Chachalia? Chachalia. Ja. Låter som det är i Spanien. Det är det. Ja, det är nästan omöjligt att stava. Men jag tror att det kan vara bra med fågel där. Ja, härligt. Ser fram emot. Ja. Det är kul. Ingen vind. Bra väder. Nej. Vad kan gå fel? Nej, inte ett jävla skit alltså. Det skulle vara att man bommar, men det kommer inte hända. Och nu ska vi sätta oss på skotrarna i 1,5 timme. Till det absolut bästa stället. La Cucaracha, eller vad heter det? Chacha. Chachalia. Vilken är snabbast? Uppe. Ja. Det här med jakt, det är ju jättemycket släpa, konka, bära, det är pilar, det är sylar, det är grejer och allt som ska med. Men allt kommer ju till användning, men det är så mycket konkande. Men idag har vi Ulf och han har ett hus efter sin skoter där vi kan packa in våra grejer. Märkte ingenting. Bara fladdra. Plånbok, pengar, kreditkort. Allting. Vi säger ingenting till honom. Han får svettas lite tycker jag.
nu då. Sitt kvar för fan. Jävlar. Jävlar. Fan också. Jävlar. Jag har två saker. Det är så jävla kallt om händerna. Jag sköt två skott med bommade och det är svårt det här med varm ammunition och kall ammunition. Antingen var det bara jag som fuckade upp. Eller så har det med temperaturskillnad att göra. Jag vet inte. Det är lite skitsamma. Det var bom. Riktigt frustrerande. Det är helt ljudlöst här. Och det enda jag hörde är de här knarrande vackra fåglarna som du vill få med dig hem. Och så såg jag dem. Jag har kört skoter i 1,5 timmar för att komma hit. Och när vi åkte över fjället, ett av fjällen, så blåste det väldigt mycket mer. Så vi har beslutat oss för att hålla oss i dalen här där det är helt vindstilla. Men det hjälpte ju knappast med här. Boom, Nisse alltså. Sjukt störigt. Nu har vi en bit att gå tillbaka till våra skotrar och hämta skidorna. Yeah. Framme. Här ligger en kamera. Ledsen att jag är lite sen. Vad har du gjort? Jag såg två älgar. Så jäkla ballt var det. Som gick över en kam. Härligt att vara framme. Vi befinner oss i Remdalen. Bäst vi lägger på en rem. Och nu har förhållandena ändrats. Det är inte längre vindstilla, i alla fall på fjället. Där blåser det ganska mycket, så att vi har beslutat oss för att vara i dalen där det blåser lite mindre. Och det har kommit moln på himlen. Jävligt. Han är ivrig jävel, han bara sticker. Vatten så bitte, vatten så. Hur många har vi för att inte skjuta då? Ska vi betta? Jag tänkte skjuta 8, för det är det man får skjuta. Ja. Ja, hur så? Nej, det var bara det jag ville veta. Ja. Det handlar inte om tur. Det handlar inte om tur? Nej. Det handlar bara om att vinna. Ja. Jag lovar min farsa en ripa, så att... Nu gäller det. Ulf. Guide. Hallå. Jag behöver lite råd och tips här. Råd. Nej, men det är inte kul om vi skidar 2 timmar och så börjar det kurra i magen. Ingen Snickers har vi heller. Vad gör vi? Ska vi ta med oss stekpannan? Ja, tycker det.
Nu är ripförbannelsen bruten. Jag har skjutit min första ripa. Det känns helt otroligt. Det är... Jag kan inte ens prata. Det är helt magiskt. I det här liksom... Jag finner inte ord. Jag ska gå och hämta min lilla sagovarelse nu. Här framme ligger den. Jag ser den. Speciellt med den här lilla stenen som är här, med snöbeklädd och solen som lyser mot. Första skottet så missade jag. Och det var... Jag har ingen avståndsmätare, det är ett bra tips att ha med sig. Men jag tror att jag kanske låg på 250-280 meter. Det är rätt tufft att skjuta en liten ripa så här på 280 meter. Det var därför som jag gick upp på kullen och försökte få solen precis bakom mig. För att är du precis framför solen så ser den inte dig. Då blir det liksom som att solen det blir ett motljus helt enkelt. Vilket också visade sig, för den stod helt still. Då låg jag ungefär på 150 meter. Då var det mycket, mycket enklare. Speciellt de här väderförhållandena när det inte är någon vind. Så att min lilla 17-åriga mär, den klarar sig ganska bra i de här fjällen. Ser ju. Ett skott och den fladdrar till, flög upp ungefär en meter, sen landade den här. Och då var det färdigt. Det ska bli fin mat för mig. Sen ser man det här härliga, vackra, röda strecket som är nästan... Det är obehagligt vackert. Det känns inte som om det här är på riktigt liksom. Det här är något fint. Det finaste jag varit med om faktiskt. Grattis! Tack! Hur känns det? Helt makalöst. Jag vet precis hur det känns. Fan vad roligt för dig. Det är som om förbannelsen är bruten. Självförtroendet är tillbaka. Ja, det är tillbaka. Fan, så kan vara kul. Shit vad härligt. De är så vackra. Det är därför de är magiska för mig. Alltså, det är som, jag kan inte liksom sluta dyrka de här fåglarna. Ja, men det är ett stort sagodjur. Ja, och de här tarsarna som är liksom, de är som ytbärare. Ja. Men det är päls på dem. Det är inte fjädrar. Ja, det är så coolt. Det är så häftigt. Så att... Det där är drottningen i dalen. Jag har utplånat den rypstammen. Det såg du hur majestätiskt hon satt. Ja, vad skitkul. Ja. Perfekt läge. Men ska vi jaga eller snacka? Ja, det är... Världens bästa ripguide, Ulf Bäckman, har just... Ekbäck.
Jag tar om det. Världens bästa ritguide Ulf Ekbäck har just upptäckt en ripa. Precis under en ensam björk på en kulle ner mot bäcken. Det är därför det heter Ekbäck, va? Ja, precis. Va? Jag jagar bara efter bäcken. Så jag tror det var 8 skott på en och samma ripa och jag ser inte vad det är som går fel förrän näst sista skotten. Då ser jag att vi tar till vänster, då håller jag lite höger och sista skottet är en träff, men den flög iväg dåligt, så vi hoppas att den ligger här nere. Men det är, man blir helt galen, man blir helt jävla skogstokig när man inte fattar vad det är som är problemet. Dessutom så tog ju skotten slut i magget, så jag har haft så här 10 bulor i munnen för att jag visste inte om jag skulle försöka ladda ett i taget. Fan att man är sån jävla usel skytt så att man inte kan träffa på första. Det är... Jag kan inte ens skrika högt för att då skrämmer jag resten. Det är... Men den ligger säkert där. Vi ska gå och kolla. Det här. Ingen lek. Ja. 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 Jag är så glad. Jag är så glad. Jag sa det, alltså det är så hårfint. Mellan disaster och total eufori. Holy mother of the... Det här är inte klokt. Ser de här vingpennorna bara. Nu är det vackert det här. Kritvita, det är som fredsduvor på riktigt liksom. Och här, svarta stjärtfjädrarna som inte syns förutom när de flyger. Och det här, en dalripa, en hona. Alltså känslan är total lycka. Nu är det lite lunchdags, får vi brassa på den här rackan i pannan. I lä, för det har börjat blåsa upp ordentligt och det var ju därför jag sköt lite för långt åt sidan. Jag kompenserade inte för vinden. Så nu är det lunch. Back to the scooters. Oh. Tänk att känslan av att döda kan vara så fantastiskt behaglig. Jag har ju släckt ett liv och jag är så glad. Lunchen är räddad! Nu jävlar! Åh fy fan vad så nära på vurpa! Fy fan vilken lycka! Han tror att han är här på telefon. Jag gjorde ju så här när du sa ingen vet telefon, jag bara... Ja, den låg längst ner i jackan bara. Alltså här ute vill man inte tappa någonting. Nej. Framförallt inte oskulden. Tänk om man tappar något här ute i bilmarken. Fast man får med sig det.
Men jag har en tunnare modell. Lite vintat bara. Jag har alla modeller. Under här också. Du är modell. I'm the model. Det är klart, Tjuffe. Ja, vänta. Bara lite till. Jag tycker det är lite dålig fjutt. Ja, men du väntar lite. Jävlar, kommer från Stockholm och attityd. Ja. Det går till hemma uppe. Det är så illa. Och en time out med den. Ska jag hämta lite diesel? Ja, man får alter. En dunk diesel över dig. Har du sett på jägarna hur man gör det på eldan? Jo. Han slog nista i tanken. Häng på barnen! Det här gäller inte bara dig, det gäller Eilert, Håkan, Erik, skärp dig! Skärp dig! Sydfläsk. Är det skoka? 70% rypsolja. Sydfläsk. Fan vad gott. Är det lite krydda eller? Kan få det här som ligger kvar i kräven. Men du, det luktar ju. Gud vad, det luktar ju verkligen. Känn på det här. Lite raka lite. Jag inte har något kvar. Nej. Som ni ser så är det här väldigt, väldigt enkelt att göra. Det är bara med sig en liten stekpanna, lite ved, tändstickor och värmeammunition. Och så har man sin mat här. Det behövs ingenting annat förutom lite matfett och den här fågeln. Och en panna. Och det är så jäkla mört och fint kött. Jäkla mört och fint kött det här ripköttet. Så att de här går ju att äta rakt av. Så här. Ja visst. Det är lite klokt. Det är klart att fågens kött blir mörare om det hänger det en dag eller två. Men det här direkt och stäck. Så oblad. Mörning här är helt överflödigt. Vad fan gör du? Kastar du fågeln? Alltså... Hål i huvudet. Men jag tycker på riktigt... Köttet är godare rått. Än bara stek så här utan krydda. Jävlar. Det blir segare nu. Man kan tänka på. Ska inte hänga ripor utomhus. Det är många som hänger på stuknuten för att det ska se jävligt fint ut. Fryser köttet mysigt. Får inte använda efter. Grejen är så här att har det frusit en gång så kan du aldrig hänga köttet. Mm. För det är liksom det är färdigt. Processen är liksom över. Går inte. Så att, men du, fan vad kul. Du har skjutit och ätit din första egenskjutna ripa. Ja. Hur ska du vara? Glädje, lycka. Mm. Det var en fantastisk dag. Att jag skulle få gå... Det var så fint av dig också att du bara släppte fram mig där. Självklart, jag har gjort det så mycket. Ja, och jag har inte gjort det alls. Det här var första gången. Och det alltså var... det finns ingen större glädje än att se någon annan få skjuta. Första gången. jag märkte nej. Det. Nej, men det där var ju skitkul. Alltså det var ju sån perfekt läge för dig. Alltså trots att det är
minus, vad kan det vara, 16-17, det är väl köldeffekten, är väl minus 25 för det blåser lite mer. Så blir man varm som attan när man skidar omkring på fjället. Och när man är varm så blir man ofta törstig. Jag har ju i min ryggsäck här borta med mig 3 liter vatten, men det har fryst med en stor isklump. Och så finner man lyckan här i en liten bäck som rinner ner ifrån berget. Där har du. Det är bara dricka. Det går att jag druckit. Det går att det godaste vatten jag har druckit alla kategorier. Jag tänker Ramlösa, San Pellegrino, Perrier, Evian, Loka. Fuck off. Det går inte att slå det här. Gud. Ja, alltså på riktigt gud. Jag är ateist. Men om det är något jag tror på så är det liksom... Det här låter så jävla pretentiöst, men det är något jag tror på, så är det naturen. Att man kan vara ett med naturen. Det här är helt oslagbart. Ska du ha en drick? Det här inslaget presenteras av Ransarån, som vi faktiskt står på, vars vatten vi just drack. Det är ett av Sveriges mest berömda fiskevatten när det kommer till öring. Fantastiskt! Lång, fin, bred å. Full av fisk. Fick en liten bäsk i eftersmak där. Helt fantastiskt. Nu måste vi fortsätta jaga innan solen går ner. Vi har bestämt oss för att ge oss upp på fjället en liten bit. Vi kommer klättra den här underlagen, den lagen, med hala som ålskinn. Så att det är bara stighudar som gäller. Ja, det är klart. Nu kan vi börja klättra på allvar. Kom igen nu! Upp för sista backen! Vi får vila sen! Det här var ett tappert försök, men väldigt, väldigt dåligt med spår, väldigt få spår. Så det känns lite dödsdömt och nu kommer molnen. Det känns som att det är läge att dra hem och det är det värsta jag vet. Jag hatar att avbryta jakter. Det är så hårfint den här skillnaden. Jag bommade på en ripa tidigare idag, på väg tillbaka mot skotrarna. Då känner jag är lite moloken liksom. Det är någonting som... Det är någonting som inte stämmer i min kropp. Och så går vi upp på det här fjället. Och skjuter den här ena ripan. Eller den andra för dagen. Och allting bara vänder. Allting vänder. Det är bara... Det är sådär. Så var glad igen. Helt fantastiskt. Nu är jag lite moloken igen för att vi har skidat här en timme utan att se ett spår. Skönt med lite pau! Tack för idag! Åh, varsin ripa och massor av motion. I ben och själ. Det här är outstanding. Fan vad bra vi mår. Tack Ulf. Du är bäst. En sak till. Glöm fan inte att prenumerera. Så dumt. Vad ska jag med en bilnyckel till en bil som är parkerad på Arlanda till på fjället? Vad ska jag liksom bara för... Bara... Tja! Nej! Tja! Jag tappar min bilnyckel och plånbok på fjället. Vad är det? Bilnycklarna! Ja, men den är så jävligt söt. Vad ska jag få
Alltså den bilnyckeln kommer du aldrig hitta. Bra, toppen! Vad var det mer? Allting. Alltså det är så jobbigt, det är så... Det är så jobbigt. Alltså ångest i kroppen. Ja, men för att Janne sa att det redan var klart när han började köra bilen. Ja, men antingen på första stället vi stannar. Så jag tänkte att då var inte jag med i det längre. Nu, jag vet att det är lite jobbigt ibland. Jag har en liten present. Nej. Ja, okej. Du är stånd i den jävla. Och grejen, jag tänkte så här. Jag tänkte så här. Jag tänkte så här. Tänk om någon av de andra har sett något som har fallit. Du har inte hittat det. Jag gick och kollade. Mia! Alltså det låg överallt. Det var när vi drog det där passet. Vänta. Det där stora passet som vi åkte igenom. Ja. Och så sa jag bara, nu drar vi. Och så kör vi fort som fan. Så det var när vi körde? Ja, och du körde på som fan. Sen bara ser bara fladdra grejer liksom. Vad fan händer liksom? Så jag åkte tillbaka, du körde ju bara på. Det var när han sa så här, kör 5 meter och stanna. Så bilnyckeln ligger någonstans på sjön. Mm. Det är bara att glömma. Ja, den är svår. Men jag hade 25 000 i cashen. Vad är det då? Nej, men doktorn har jag mitt rum. Herregud. Vad en liten tröst. En jävligt stor tröst.